Vi ber. Så ber vi dig, Herre, att du öppnar våra ögon för ditt ord och att vi får möta dig. I Jesu namn vi ber. Amen. Jag läser från Apostlagärningarna 18, vers 1-11. Sedan lämnade han Aten och for till Korint. Där träffade han en jude vid namn Aquila som stammade från Pontus men som tillsammans med sin hustru Priscilla nyligen hade kommit från Italien eftersom kejsar Claudius hade låtit utvisa alla judar från Rom. Paulus sökte upp dem och då han hade samma yrke stannade han hos dem och arbetade. De var sadelmakare. Varje sabbat talade Paulus i synagogan och försökte övertyga både judar och greker. När Silas och Timoteus kom ner från Makedonien var han fullt upptagen av sin förkunnelse och vittnade inför judarna att Jesus är Messias. Men när man då svarade med invändningar och smädelser skakade han sina kläder och sa: ert blod må komma över era egna huvuden. Jag är utan skuld. Från och med nu vänder jag mig till hedningarna. Så gick han därifrån och flyttade över till Titius Justus, en gudfruktig man vars hus låg vägg i vägg med synagogan. Men synagogsföreståndaren Crispus och hela hans familj kom till tro på Herren. Och många andra korintier som hörde Paulus trodde och lät döpa sig. En natt sa Herren till Paulus i en syn: var inte rädd utan fortsätt att predika och låt dig inte tystas. Ty jag är med dig. Ingen ska angripa dig och göra dig något ont. Här i staden är det många som hör till mitt folk. Paulus stannade kvar där i 1,5 år och undervisade dem om Guds ord. Så långt Bibeln. Efter det att Paulus har varit i Aten så reser han alltså till staden Korint. Och Korint är en stor stad vid den här tiden som ligger ungefär 8 mil från Aten. Och den här staden är speciell på så sätt att den, kan man säga, förbinder två hav mellan sig. Det Joniska havet och Medelhavet, eller Asien och Europa. Och i Korint så går en kanal som fortfarande finns kvar än idag, Korintherkanalen. Och allt det här sammantaget, stadens placering vid kanalen, gör att den binder ihop Asien och Europa och även Greklands fastland och haven. Korint var därför en mycket viktig handelsstad. Och här lastades varor ofta om som kom från östens länder till Europa eller från Europa och skulle vidare till östens länder. Eller, ja, ni förstår. Liksom en plats där skeppen samlades och lastades om för transport till nya hamnar. På Bibelns tid, när Paulus är där, så tror man att det bodde ungefär 200 000 människor i den här staden Korint. Och det är en väldigt stor stad på den här tiden, kanske en av världens 5 största städer. Och Korint var känt för det första handeln. Alltså alla de här skeppen som kom till hamnen och som lastades om för vidare transport in i Grekland eller till Europa eller till Asien. För andra var staden känd för koppartillverkning. Man var verkligen duktiga på koppar. Och i Jerusalem finns ju en känd port som heter Sköna porten, där Petrus bland annat gör en lam man frisk vid Sköna porten. Och Sköna porten, den var 20 meter hög, den var gjord i koppar och den kom från den här staden, Korint. Så man var känd för koppar. Och för det tredje så var staden känd för idrott. Man hade stora idrottstävlingar årligen. Världens näst största efter de olympiska spelen. Och för det fjärde så var staden känd för sitt stora Afroditetempel. Det fanns flera Afroditetempel, men längst upp fanns det största templet. Kärlekens och fruktbarhetens gudinna. Och när det där templet var som allra mest livligt en tid innan Paulus tid, då tror man att det fanns, enligt en historieskrivare som heter Staburn, som skrev på den här tiden,
att det fanns ungefär 1000 prästinnor som var prostituerade i det här templet och som erbjöd sina tjänster för alla sjömän som kom och besökte staden. Så det var en stor stad, en väldig handelsstad där det hände otroligt mycket, och det är dit som Paulus tar sig. Och han kommer att stanna där i 1,5 år, och det är ganska lång tid för att vara Paulus. Bara i Efesos är han längre tid. Vi kommer att läsa om det längre fram i apostlagärningarna. I Efesos blir Paulus kvar när han är där för andra gången i nästan 3 års tid. Men nu är vi alltså i staden Korint och Paulus stannar här i 1,5 år. På sabbaten så predikar Paulus i synagogan och han försöker då övertyga människor om att Jesus är Messias. Och i synagogan så är det såklart att det är mest judar som befinner sig, och det är de som Paulus börjar sin undervisning till. Och på veckorna så verkar det som han sysslar med läderarbete, han är sadelmakare. Och när han är i den här staden så lär han känna Aquilla och Priscilla, som är ett gift par som också är sadelmakare. Och Paulus, han vill inte ligga församlingar som han har startat till last, eller församling som han är på väg att starta i Korint till last, utan han försörjer sig på eget sätt. Och så gör han det då som sadelmakare, och så lär han känna de här Priscilla och Aquilla. Och de har flytt ifrån Rom och kommit till Korint. Och de blir väldigt nära vänner med Paulus. Och det märker man längre fram när man läser om Paulus, när man läser hans brev, att han hälsar ofta till Priscilla och Aquilla. Och vi vet inte om de är kristna när de kommer till Korint, eller om de blir det när de lyssnar till Paulus. Men troligen, eftersom det inte nämns, så är de kristna redan när de kommer. De har flytt ifrån Rom på grund av att kejsar Claudius bedriver en förföljelse mot de kristna. Och vi vet att han gjorde det år 52 efter Kristus. Så på dagarna jobbar Paulus tillsammans med sina vänner. Och på sabbaten framförallt så är han i synagogan och undervisar. Priscilla och Aquilla, det tycker jag är två väldigt roliga namn. Jag brukar le för mig själv när jag läser om dem. Priscilla och Aquilla. Aquilla och Priscilla. De är ett gift par. De kommer att bli församlingsledare för flera församlingar. De kommer att leda flera församlingar i sitt hem. Och de kommer också att vara värdar för Paulus på flera platser när Paulus kommer resandes. Så det här är en livslång kärlek som uppstår mellan Paulus och det här paret som består. Och som kommer visa sig vara väldigt viktigt för kyrkan och för den kristna historien. Ofta så var det så på den här tiden att församlingarna möts i hem. Och det var naturligtvis därför att det inte fanns någon kyrka byggd eller någon lokal. Man börjar med synagogan precis som i Korint. Och efter en stund så står det ju i texten här att man inte vill ha kvar Paulus där, eller man är hånfull mot Paulus. Och då får han lämna synagogan. Priscilla och Aquilla, de är speciella på flera sätt. Ett är att Priscilla är en kvinna som blir församlingsledare, en av de allra första. Det finns fler i Bibeln såklart. Bland annat så vet vi att när Paulus är i Filippi lite tidigare så omvänder sig en kvinna där som blir församlingsledare. Hon heter Lydia. Men här har vi då alltså Priscilla och Aquilla. Och de är väldigt, väldigt speciella, därför att alla apostlar nästan har ju fruar, men vi vet inte vad någon av dem heter. Petrus till exempel, vad heter hans hustru?
Jag vet inte och du vet förmodligen inte. Johannes, vad heter hans hustru? Jag vet inte och du vet inte. Men Priscilla och Aquilla, ett gift par där vi vet bådas namn. Och på Bibelns tid var det så att kvinnor nämndes väldigt sällan i skrift. Och det här är ett undantag. Och det är lite speciellt därför. Och Paulus gör till och med så att han ibland omnämner Priscilla som är kvinnan först för Aquilla. Och det där är väldigt ovanligt i texter från den här tiden. Och förmodligen gör han det därför att hon är den viktigaste enligt Paulus i det här paret. För kyrkan och för tron och för evangeliet. Och för den verksamhet som det här paret är med och bedriver. Priscilla, hon är församlingsledare och hon är förkunnare och hon är predikant. Och hon är en av de allra första kvinnorna som är det. Jag har många gånger funderat på varför Jesus inte hade kvinnor som apostlar. Varför valde han bara män? Och jag tror att det beror på att det var omöjligt i den tiden när Jesus levde att ha kvinnor till ledare. Därför att det var inte accepterat på något sätt. Jag tror att det är ungefär som att vi idag skulle resa till Afghanistan och starta en församling där. Och så gå runt i husen och säga till kvinnorna att komma ut på gatan och bli pastorer eller ledare. Alltså det skulle inte gå just där i den kulturen, även om vi skulle önska att det var så. Jag tror att det var så för Jesus att han kunde inte riktigt ta det steget. Det var omöjligt. Men det står så här i Lukas 8, vers 1-3. Därefter vandrade han från stad till stad och från by till by och förkunnade budskapet om Guds rike. Med honom följde de tolv och några kvinnor som hade blivit botade från onda andar och från sjukdomar. Maria, hon från Magdala, som 7 demoner hade farit ut ur. Johanna, hustru till Herodes, förvaltare Kusas, Susanna och många andra som alla hjälpte dem med sina tillgångar. Ibland när jag läser såna där texter och man försöker att tänka lite bakom, så funderar jag på om det kan vara så att Bibelns författare på grund av sin tradition dolde en del av de där kvinnorna, därför att man aldrig skrev om kvinnor på Bibelns tid. Ibland ser vi dem, ibland glimmar de fram. Men jag undrar om inte författarna av sin tradition dolde en del av det här. Hur som helst så tror jag att Jesus startar en rörelse där kvinnan är väldigt viktig. Det vet vi, det är vi överens om. Och jag tror han tog så många steg som han kunde på sin tid. Och Paulus är en av dem som är med i den här rörelsen och fortsätter den. Många idag anklagar Paulus för att vara emot kvinnor eller liknande. Men jag tror att det är orättvist, därför vi liksom på något sätt lägger våran tidsljus över Paulus liv. Han är istället på sin tid väldigt radikal och gör Priscilla till en av församlingsledarna på den här tiden. Så med Jesus och med Paulus och den första kyrkan startar en rörelse där kvinnan får en helt ny plats och ställning som vi kan vara väldigt glada för. Som sen har på något sätt fått genomsyra världen, tror jag, och leda till det som vi ser idag. Där vi självklart har en likadan plats inför Gud och i församlingsarbete, kvinna som man. Vi gör inga sådana uppdelningar längre. I vers 8 så står det så här i kapitel 18. När man har börjat håna Paulus och han vänder sig istället till att flytta sin verksamhet från synagogan in till en annan plats, så står det så här: men synagogsföreståndaren Crispus och hela hans familj kom till tro på Herren, och många andra korintier som hörde Paulus trodde och lät döpa sig. Alltså, det här är ju fantastiskt. Paulus kan inte fortsätta i synagogan, men synagogsföreståndaren
omvänder sig och kommer till tro och låter döpa sig. Och många andra korintier trodde och lät döpa sig. Och Paulus, han låter sig inte skrämmas trots att han blir hånad. Och i en syn eller dröm så hör han också Guds röst när Gud säger att Paulus, ge inte upp. Fortsätt, det är många här i staden som tillhör mitt folk. Och som avslutning på den här predikan så funderar jag på hur du och jag gör när vi utsätts för förakt eller för hån eller när människor på något sätt säger något nedsättande mot oss för att vi är kristna eller för den tro som vi har. Böjer vi ner oss och slutar? Eller gör vi som Paulus, bara skiftar lokal eller plattform eller människor? Jag tror att det är så vi ska göra. Vi ska göra som Paulus, alltså inte vika ner oss. Om människor inte vill lyssna, om en människor inte vill tro, så får vi respektera det. Men det ska inte tysta oss, utan vi kan kanske bara vägg i vägg med synagogan, vägg i vägg med plattformen som vi är på, nå en nya människor. Och det är det som Paulus gör. När inte judarna vill lyssna så vänder han sig till hedningen. Han går in till en annan man och bosätter sig där och börjar förkunnelsen vägg i vägg med synagogan. Och så växer en församling fram där under de där 1,5 åren som Paulus och Priska och Aquila är i staden Korint. Vi ber. Tack Gud för den här texten. Tack för Bibeln som är levande och verksam. Och tack för Jesus som ser så annorlunda på människor. Tack för Paulus och för det han gjorde. Och vi ber att den anda och den ande som var i Paulus ska få fortsätta sitt verk i oss. Vi ber så i Jesu namn. Amen.